Start och start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det blir galopp för nummer 11 i Isis Newport. Det är en jämn start. Det är nummer invändigt. Nummer 1 Star och Obrigado och nummer 3 Behind Bar som har öppnat bäst. Längre ut 4 Dali Pagadi, men 1 Star och Obrigado. Vi håller ledningen med 3 Behind Bars på utsidan. Där bakom finns 7 King of Everything och nummer 4 Dali Pagadi. Femte häst är nummer 2 Roller Coaster Rose. Markförlust också för 6 Princess Kloss. Diskvalificerar häst nummer 11 Isis Newport, Mikael Nimczyk. 500 meter, 1.07,4 med 1 Star och Obrigado i ledning. Har i rygg nummer 3 Behind Bars, första häst i andra spår 4, Dali Pagadi, fjärde häst i 7 King of Everything. Längre ner i andra spår 5 Juva Rai som har 2 Rollercoaster Rose på insidan. I andra spår sedan nummer 12 Välten, Red. Där bakom 10 Lady Beluga. Invändigt 8 Martin Thomas avslutar 6 Princess Kloster samtidigt som hästarna kommer upp till första varvet efter 1.12,7. 1 Star och Obrigado med 4 Dali Pagadi på utsidan. 3 Behind Bars finns i rygg på ledan. Sedan i tredje par 7 King of Everything och 5 Juva Rai. I fjärde par 2 Roller Coaster Rose och 12 Välten Red. Där bakom 10 Lady Beluga. Sedan också 8 Martin Thoma och nummer 6 Princess Kloster. Ut på sista bortre långsidan leder gör 1 Star och Obrigado. På utsidan 4 Dali Pagadi. Då kommer angrepp ifrån nummer 12 Välten Red. Där framför också nummer 5 Juva Rai. Bakom 12 Välten Red finns 10 Lady Beluga. 1 Star Obrigado leder, 4 Dali Pagadi på utsidan i tredje spår 5 Juva Rai som följs av 12 Välten Red. Där bakom 10 Lady Beluga. I rygg på ledan finns 3 Behind Bars. 1 Star Obrigado, 4 Dali Pagadi, i tredje spår 5 Juva Rai. I fjärde spår kommer nummer 12 Välten Red. Längst ut 10 Lady Beluga. 1 Star Obrigado leder, långt ut kommer 12 Välten Red. Här kommer 10 Lady Beluga längst ut. Nummer 10 Lady Beluga.